Hej folk, välkomna till en ny video och idag så ska vi prova massa normal smink. Jag har varit inne på normal, jag har köpt smink för en hel make och idag ska vi ta och prova dem. Och jag ser så mycket fram emot det här för att alltså, när vi har gjort normal videos, alltså jag har ju hittat nya favorit sminkprodukter. Bland annat en rouge och en bronzer. Allt smink är ju liksom under 100 kronor. Många av de här produkterna kostar liksom 30 kronor styck eller 60 kronor styck, så att det är väldigt affordable och därför är det ju så kul om man då kan hitta liksom nya favoritprodukter. Och jag köpte ju också en dricka, alltså varje gång jag går in på normal, jag kan inte låta bli att köpa en dricka för det finns alltid så mycket roliga drickor. Och det här var någon pineapple passion, alltså jättegod. Highly recommend. Jag tänker vi ska börja med ögonbryn, för det gör jag alltid. Och då har jag köpt den här Brow Grip. Alltså jag har provat den här en gång innan, men jag lyckades inte få den att funka. Mina bryn är ju hard to tame. Alltså det är inte mycket som funkar på mina ögonbryn. Men jag ska ge den här ett nytt försök. Och alla de här produkterna från W7 är ju veganska, så det är ju jättekul. Så jag ska börja med att borsta till ögonbrynen. Jag gör ju verkligen från alla håll och kanter. För att gojsa in det här liksom över hela brynet. Jag ska ta mer. Vi bara maxar. Jag brukar ju använda ett ögonbrynsvax. Eller nej, det är inte ens ett ögonbrynsvax för ögonbrynen, utan det är ju ett hårvax. Från Gotobi. Jag tror jag sa att det är gula. Jag har ju landat i att jag gillar ju det här lifted. Ja men typ brow lift. Effekten. Jag tycker att det blir väldigt snyggt på ögonbrynen. Men många såna här är ju lite svåra för att de liksom torkar inte ner, utan de bara är konstant kladdiga. Och det gillar vi inte, för vi vill ju att det ska torka. Så nu ser jag lite tokig ut. Jag har lite, kolla på sidorna, gissas. Okej, okay. Sen så ska vi ta och försöka platta ner de här nu då. Och nu börjar det kicka in här. Jo, men hallå, vänta. Nu ska vi inte vara så snabba på att döma. Dock, jag vill faktiskt gå in med min favorit borste för det här. För att den verkligen hjälper att platta till. Och detta är en borste från Colourpop. Som jag tycker är svinbra. Och sen så tar jag och formar dem lite grann. Jo, men ändå. Nej men, ej, alltså varför har de inte funkat innan? Jag har säkert bara lärt mig att få in knycken. Och att jag tidigare inte kunde det. Nej men hjälp, alltså den här var ju skitbra. Alltså jättebra, alltså kolla på det här. Ser ni vad bra det här blev? Okej, okay. Lite här inne att den inte helt ville fästa. Och sen så har jag köpt den här, Twist and Shape. Sen det är alltid så svårt när man är inne på normal, för att alltså, allt smink är ju alltså, förpestat. Alltså folk skiter i om det står ett test på produkten eller inte, för folk öppnar allting, which is very nasty. Men det här är då en sån som man skruvar upp. Jag brukar använda såna som är typ som en eyeliner, sån här blöt eyeliner och gör lite strån. Men de hade ingen sån, så jag tog den här. Och det får väl bli bra, och detta är färgen blond. Så jag får försöka göra lite så. Jag brukar inte göra jättemycket med ögonbrynen, men bara lite färg liksom. Kolla, det där blir ju fint. Okej, alltså den verkligen, titta. Alltså det ser så naturligt ut liksom, att den verkligen bara fyllde i lite där det är lite glest liksom. Nej men alltså jag är ändå impressed. Jag trodde verkligen inte att jag skulle gilla den här typen av ögonbrynspenna faktiskt. Nej men kolla, alltså fräscht, alltså det liksom fyller i lite det glesa och det får liksom ögonbrynen att se lite fullare ut, fylligare ut, fullare, den dricker inte alkohol, men ni förstår vad jag menar. Men alltså kolla på det här, alltså jag är typ nöjd. Nu ska vi gå in med att förbereda basen, och då har jag köpt den här som heter Princess Potion, som är Complexion Booster Primer. Sån här såg man ju på alltså, sociala medier för många år sedan. När de så här, typ unicorn drops eller vad de hette. Åh, oh, den är typ mer rosa. Jag vet inte exakt vad den här ska göra. Jag vet inte alltså, så här, ifall det här är så här, wow, vilken primer! Men det är ju lite kul. Är det ju.
Oj, den luktar verkligen så här cotton candy. Såna här kan ju vara trevliga liksom för att få lite extra moisture liksom. Så att jag är inte helt negativ till det, utan vi får se liksom vad den här gör när vi sen ska lägga foundation liksom. Men alltså, jag har ju inte emot med att alltså, produkter luktar. Det finns ju olika typer av lukter. Den här tyckte jag luktade jättegott liksom. Vi får väl se helt enkelt vad den här gör. Lite så att den blir lite klibbig. Det gillar man ju ändå, så att det liksom sätter sig bra. Nu ska vi gå över då till foundation. Och då har jag köpt den här. Den här är jag skittaggad på. För att det är då den här. Den heter Genius Feather Light Foundation. När jag provade den här i butiken på handen. Alltså, det här är verkligen typ en skin tint. Alltså, den är så tunn och fin. Så det här ska bli skitspännande. Jag tog i färgen Early Tan. Det fanns inte många färger. Det fanns typ 4 eller 5 färger, alla ser typ identiska ut. Men jag ville så gärna prova formulan. På handen så såg det bra ut, men jag är lite ljusare på handen. Med min brunta sol här. Men vi får se helt enkelt, och det är inte hela världen om det inte är exakt samma färg. Alltså det är inte jättekul om den är jättemycket ljusare. Men alltså man kan ju bronsa upp liksom, så att vi får se. Men nu när jag öppnar den, alltså jag tycker ändå att den är mörkare än vad den ser ut och var utifrån liksom. Ja, vi får prova helt enkelt, alltså ja. Det återstår att se. Vi tar väl helt enkelt och droppar lite. Alltså tänk om detta typ är en dupe på, ja men typ Kaja Drops typ. Det hade ju varit as nice. För liksom den kostade 54 kronor. Okej. Okay. Nej men alltså det är ju en klockren match. Alltså en klockren. Alltså ser ni på det här? Hallå? Hallå? Är det nu jag liksom byter ut allt mitt smink till normal smink liksom? Men alltså det är så kul. För att alltså smink behöver inte vara dyrt. Säger jag som verkligen klickade hem en pissdyr concealer häromdagen. Generellt så är ju inte jag jätte så, åh jag måste ha dyrt smink. Bara för att det är dyrt, utan jag vill ju att det ska vara bra produkter liksom. Och det behöver ju inte vara dyrt bara för att det ska vara bra. Alltså jag tycker att den lägger sig jättefint. Alltså den har lagt sig alltså så fint på huden. Wow. Nej men alltså den här var så fin. Alltså så fin. I'm in shock. Alltså wow. Den levde verkligen upp till mina förväntningar. Alltså så kul. Wow, vad det här går bra. Det här går så bra. Nu går vi över till concealer. Jag hittade ingen concealer från W7. Så jag fick köpa den här från Revolution. Detta är deras Conceal and Define. Den här. Och jag tog i färgen C12. För att jag vill ha ändå som är i samma hudton. Helt enkelt. Men jag är lite rädd att den kanske är för mörk. Ja. Snäppet. Lite mörk kanske. Men liksom nästa steg som var ljusare var alldeles för mycket ljusare än vad jag ville ha liksom. Men vi tar och blandar ut. Jag tror inte att det är några problem. Jo men titta, det här blir ju bra. Det här blev ju bra. Och den här concealern har jag faktiskt haft tidigare, för många år sedan. För att den är så billig och jag gillade verkligen den ett tag där. Sen har jag haft andra concealers efter det liksom, men ett tag så körde jag alltid på den här. Så att den är bra formula, jag gillar den. Den är lätt på huden, den är alltså fin. Ni ser ju, alltså I like it. Men de hade inte liksom en wow range av färger. Jag vet inte om det finns fler färger av den, men ja. Nej men så, alltså skitbra. Alltså skitbra. Gud vad kul. Nu går vi över till ett contour stick. Jag tog det här i färgen medium. Det var lite oklart på testerna vilken som var medium och inte, så jag fick bara chansa lite. Så att det är ju en highlight-sida och en contour-sida. Jag brukar generellt bara använda contour-sidan på såna här. Alltså den är väldigt lik min från NYX. Så vi får se här. Mm. Jag vill liksom inte ha en för mörk färg. Så jag tror faktiskt att den här blir ganska bra. Liksom lagom. Alltså ju längre den här foundationen sitter på, alltså den bara smälter in i huden så fint. Alltså jag är så impressed över den. Alltså det här kommer bli min nya favoritfoundation. Period. Alldeles lagom färg. Jag vill liksom inte ha för mycket att det blir kakigt och grejer. Så jag tyckte faktiskt att den här var jättefin. Och sen är det liksom smaksak, vilken färg man vill ha och så här. Men jag tyckte att den var, ser ni här? Fin. Sen går vi in lite på näsan. Så.
Men jag märker ju inte skillnad på den här versus typ den från NYX liksom. Som kostar kanske 170 spänn. Nästa steg är väl då puder. Och då har vi ju det här. Banana powder. Och de här har ju varit väldigt populära på TikTok och sådär. Så de verkar ju bra liksom. Så det ska bli kul att prova. Det finns liksom inga flärp som man kan öppna den. Hur ska jag få upp den här? Okej, jag återkommer. Okej, typ 30 år senare. Alltså den här plastbiten som satt över hålen. Alltså den satt verkligen som berget. Alltså det var sinnessjukt. Men nu är vi back on track. Så jag ska börja med att bara dutta bort det som är creasen. Och sen så tar vi lite puder. Jag brukar lägga sånt här puder. Ja men alltså under ögonen, på ögonlocken, T-zonen. Sen brukar jag typ inte lägga så mycket puder på resten av ansiktet. För att jag tycker typ inte det behövs. Man vill ha lite glow liksom, men ändå lite puder på vissa ställen så att sminket sitter. Och alltså jag tyckte verkligen, wow. Okej, alltså det här blurrade verkligen min hud. Alltså, jag vet inte om ni, alltså såg ni skillnaden liksom? Nu, alltså jag, I'm a blurred queen. Alltså ser ni på det här? Alltså mina porer, de bara disappeared. Wow. Dock, alltså jag ser nu på ögonbrynen att de lyfter. Alltså det flakar av själva, ser ni? Alltså det är vitt liksom att det flakar av. Det var inte så fräscht. Jag tar tillbaka mina ord. Men alltså pudret, alltså wow, wow, wow. Okej, mitt nya favoritpuder. Alltså. Och nu ska vi då gå över till den här paletten. Den heter Sunkissed Bronze Architect. Alltså ser ni hur stor den är? Det ser lite ut som typ Anastasia. Och sen så är det lite kalla brons, nej, contour färger tycker jag. Jag tycker båda är contour, alltså de är ju inte varma liksom. Och sen så har vi en highlight och den här jättefina rougen, alltså så fin. Jag älskade mitt rouge, vi provade i en annan normal video. Så det här ska bli kul, alltså jag gillar verkligen den här. Den ser verkligen ut som Pillow Talk från Charlotte Tilbury. Ja, så nu ska vi börja med lite contour. Jag tar faktiskt den lite ljusare, jag tycker den här kanske är lite mörk. Det beror på hur pigmenterad de är. Okej, wow. Oh, wow. Alltså varför går det här så bra? Alltså liksom, när kommer snedsteget? Jag undrar, jag väntar. Jag är rädd. Den var jättefin. Alltså jättefina färger. Kolla på detta. Nej men alltså ni ser ju. Alltså, så bra. Nu kör vi lite highlight på näsan och lite så. Alltså, ja, ingen wow. Så jag vill ju inte ha alltså så här blinding heller liksom. Utan bara lite så att man ser att man har lite highlight liksom för för liksom contourns skull. Jo men kolla. Alltså det här är alldeles lagom för mig. Och den gör ju inte ett sånt dark cast liksom. Nu kör vi lite rouge då. Jag är så taggad på den här alltså. Nej men alltså okej. Jag vet inte hur bra det här tas upp i kameran. Alltså snälla, tas upp bra. Nej men alltså den är så fin. Alltså den är så fin. Wow. Okej, alltså. Wow, vad är detta? Vad är detta? Ärligt. Det här är verkligen den perfekta rosa färgen. Alltså det här är liksom Pillow Talk. Det är verkligen det. Och jag har Pillow Talk. I rouge. Och i allt. Ser ni detta? Det är så fint. Det är så fint. Alltså, det här går för bra. Det här går för bra. Mm. Och nu är det dags att gå över till lite ögonskugga. Och jag hittade den finaste paletten. Det är den här. Den heter Socialite. Ja, Socialite. Är ni redo? Nej, det är ni inte. Men alltså, ser ni bra? Okej, där. Alltså de här färgerna, tänk till alltså, med det här rouget, alltså. Det är verkligen en perfekt palett, om den är bra. Perfekt palett. Jag kommer inte göra värsta hardcore ögonskuggssminkningen, utan jag kommer ta den färgen. En liksom måvig, lagom, rosa, nudig färg.
och lägga så här liksom på locket. Alltså så bra. Och det blir verkligen inte fläckigt, alltså den bara smälter ju på. Och nu vill jag gå in med den här hörnet som heter Members Club, som är lite mörkare, som vi ska lägga på yttre kanten av ögat. Alltså jag älskar verkligen att jag gör typ en pillow talk look med normal smink. Slay. Och sen så kör vi samma färg på nedre fransraden. Och så det stör mig dock att mina ögonbryn bara flikar av. Alltså vad är det här? Alltså va? Ursäkta mig! Det här går inte. Nu ska vi se om någon av de här är mörka nog till att göra en liten vinge. Jag tänker antingen att jag kör den här polished blandat kanske lite med den här mauve rich. De är ändå någorlunda mörka. Vi ska prova och se. Men bara för att få så, en liten vinge. Det gillar jag att göra. Med ögonskugga. Jag hade nog behövt en lite mörkare brun, men alltså cute. Nu vill jag lägga något typ av glitter. Jag har ju typ någon av de här. Den här är lite rosa, den här är lite mer champagne. Jag tror jag vill ha lite rosa här inne. Jag tror att det kan bli väldigt fint. Ja, men vi kör en rosa och kanske den champagneaktiga typ längst in typ. Det blir nog jättefint. Alltså här, jag är verkligen imponerad över formulan på de här ögonskuggorna, för att wow. Nej men alltså, såg ni det där? Ursäkta mig. Alltså vad är det här? Alltså ni måste gå och swatcha den här färgen, vad heter den? Extravagance. Den rosa glittriga, alltså. Jag hoppas att kameran tar upp det här, men alltså wow. Alltså i sån här billiga paletter brukar inte de här glittriga ögonskuggorna vara något speciellt kul. Och inte alls blinding. Men alltså den här var helt otrolig. Och nu tar vi den som är lite champagneaktig färgen. Och sen så lägger vi den här längst in. Nej men alltså. Wow, alltså jag är så imponerad på den här paletten. Alltså, så det här blir absolut en ny favorit nude-aktig palett. För att den här, så fin bra, så fin. Jag har sagt det 38 miljoner gånger. Men det är bara sanningen. Och nu vill jag gå in med den här. Detta är en sån här uppskruven eyeliner. Det är bara en sån här, man skruvar upp helt enkelt. För att jag vill tightlina. Och sådana här pennor brukar jag inte köpa några speciella av. Utan jag brukar bara köpa en billig liksom. För att de är så här, same same. Men alltså ser ni skillnaden här liksom? Att det är lite mörkare än vad det är här. Och det är lite tätare liksom. Jag ska bara ta och lägga lite setting spray. För jag glömde att köpa en setting spray. Sorry about that. Nu är det dags för mascara. Då har vi den här. Och ni kanske känner igen den här förpackningen, för att den här ser verkligen ut som Roller Lash, tror jag den heter, från Benefit. För att den mascaran är känd för att alltså, ha en väldigt fin borste liksom, och verkligen separerar fransarna väldigt fint. Och denna heter Move Lashes. Här har vi borsten på den. Men alltså titta på detta. Alltså ser den vad fin. Den är verkligen jätte. Jättefin. Kolla. Alltså mitt öga och det här med tightlinen. Alltså det gör sån stor skillnad. Det ser så mycket fylligare ut liksom. Ja, är det nu jag har en ny favoritmaskara också då? Kanske det. Kanske det. Alltså det här är en ny favoritmaskara. För alltså wow. Inte bara att den separerar jättefint. Men också att den har volym i sig. Ser ni de här fransarna? Det är faktiskt helt otroligt. Wow. Nu går vi över till läppar. Och då har vi den här läpppennan. Detta är The All Rounder Colored Pencil i färgen Stylish. Billie Eilish Stylish. Och den här när jag swatchade den i butiken så såg den verkligen jättefin ut. Så att, jag ser fram emot att prova den här. Och man vill ju hitta liksom en bra billig läpppenna liksom. Okej, nu måste jag nysa.
fick jag mascara. Just det, jag glömde att bronsa också. Det ska vi göra först. Bra. Och då har jag det här bronzer som vi provade i en normal video. Som är min nya favoritbronzer. Honolulu. Och den här som jag sa i förra videon. Alltså jättefin. Jättefint bronzer. Nu ska vi köra läppar. Och då tar vi den här läpparna. Och overliner. Ja, det gör vi. Okej, krämig. Och otroligt pigmenterad. Alltså, så fin färg. Alltså det här är nog min nya favorit. Hur många gånger har jag sagt det i den här videon? I wonder. Please count. Jättefin, passar så bra till sminkningen också. Allt bara hänger ihop så fint. Och nu går vi över till det sista. Och det är den här läppoljan som heter Thick Drip. I färgen Too Close. Och jag har velat prova den här länge. Så det ska bli jättekul. Den var en väldigt fin så rosa färg. Så. Åh, den luktar jättegott. Inte så klibbig. Fint glans. Wow, alltså ser ni? Jättefint glans. Nej men alltså, är det nu? Jag har en ny läppkombo också då, eller? Mm. Och nu zoomar vi ut för att se. Här har vi då det slutgiltiga resultatet. Och alltså jag kan inte beskriva med ord hur bra det här blev. Alltså jag... Alltså det var länge sedan jag kände mig så snygg efter jag sminkade mig. För att de här produkterna... Alltså jag har så många nya favoriter. De som stack ut extra mycket, det är foundationen. Alltså min nya favorit. Det här är verkligen som en glowy drops. Tunn, så fin. Också banana powderet stack ut. Alltså min hud är så blurrad nu. Alltså det ser ut som ett filter. 10 out of 10. Sen rouget. Så fint. Ett nytt favorit rouge. Också ögonskuggspaletten. Jättefin, jag blev så imponerad av den glittriga skuggan. För att det var verkligen imponerande. Och sen mascaran. Min nya favoritmascara. Alltså det blev så fint. Och sen läpppennan. Verkligen en bra färg. Det är verkligen min typ av färg. Det som var sämst, det var ju helt klart brow grippet. För att... det verkligen flikar av mina bryn. Och liksom, det är liksom vita strån liksom som bara flikar av. Så det gillade jag inte. Liksom, nej, man känner verkligen hur det håller på att åka av. Jag kan dra av. Nej men alltså, jag kan dra av det. Men alltså, ser ni? Det är liksom... håller på att åka av. Nej men ser ni? Jag har inte... ser ni? Nej. Det gör vi inte. Alltså verkligen så roligt att hitta nya favoritsminkprodukter. Och det är därför jag tycker det är kul att göra sådana videos. För man kan verkligen bli förvånad. För att det finns mycket bra billiga produkter liksom. Så tyckte ni att det var kul att kolla på den här videon. Ta jättegärna och tryck tummen upp. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!